Aldrig! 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 Det är jätteroligt det här. Jag älskar min nya leksak. Jag älskar min nya leksak. Alltså ursäkta mig, det här är fjärde gången Alexander filmar. Vilket innebär att han älskar sin nya leksak. Jag älskar min nya leksak. Ja, det gör jag. Okej. Okay. Jag fick en close-up. I'm ready for my close-up. Jag är I'm ready for my close-up.